Hejsan! Idag tänkte jag visa er några kort. Det är kort som jag har gjort efter steg som vi använde till vår första Art Journal-sida i serien Art Journal för nybörjare. Den sidan. Ibland får jag frågor vad man kan använda Art Journal till. Och mitt svar då brukar vara att många gånger är det bara processen, alltså när man skapar, som är skönt. Det är skönt för själen. Blir det riktigt fint kan man ju alltid rama in dem. Men själva tekniken kan man ju använda till att göra andra saker med, som då just kort. På det första kortet så har jag använt samma distresser som jag gjorde på min Art Journal-sida. Här gick jag lite mer i blått och Age Mahogny-distresser. Men ni ser det samma layout med tre fjärilar och sen en text. Här bytte jag ut den färgen mot en mer orange. Då blir det så här. Och sen den sista. Som är snarlik den, fast lite mer blått. Som jag sa tidigare så gjorde jag de här korten med samma steg och tekniker och material som jag gjorde min Art Journal-sida. Jag har redigerat ner min video där jag visade Art Journal-sidan till en liten kortare variant utan att jag pratar och så går det lite fortare. Men jag sätter också länken till min längre version av Art Journal för nybörjare, video 1, i den här beskrivningsboxen som är under videon. I den längre videon där berättar jag lite varför jag använder olika saker och hur jag tänker. Fortsätt gärna titta på den här videon för den kortare varianten. Så återkommer jag lite på slutet. Då börjar vi. Thank you.
ni tittat färdigt på videon och kanske är sugna på att göra lite utav mixed media kort, art journal kort. Jag kommer att flika in lite foto på de stämplarna jag har använt. Bland annat då Fina Bärs, där jag har tagit texten ifrån. Och även den lilla fjärilen. Och sen de större fjärilarna från Kaisercraft. Och detta var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!